Jag har faktiskt fått mitt drömjobb. Jag arbetar som professor vid sektionen för omvårdnad där jag är ansvarig för forskarutbildningen och för att bygga forskningen. Sen så har jag en delad tjänst där jag arbetar som omvårdnadsansvarig vid tema cancer på sjukhuset, Karolinska universitetssjukhuset. Jag får förmånen att vara med och träffa studenter under utbildningen samtidigt som jag också får vara med och påverka hur vården utvecklas på det nya Karolinska universitetssjukhuset. Det kan faktiskt inte bli bättre. Sen så samtidigt som vi bygger forskningen här på sektionen för omvårdnad så har jag också möjlighet att utveckla arbetet i min egen forskargrupp. Så det är allt ifrån att träffa studenter som ska bli sjuksköterskor till att vara med och stolt examinera sjuksköterskor som har disputerat inom olika ämnesområden. Det är verkligen ett drömjobb.